Tinnitus Viktiga ord Tinnitus, tinnitus är tillståndet där en person upplever en ihållande ringning, brus eller pipande ljud i öronen utan någon yttre ljudkälla. Hörselnedsättning Detta ord beskriver en minskning av förmågan att höra ljud tydligt. Tinnitus kan ibland vara förknippad med hörselnedsättning. Ljudterapi Ljudterapi är en behandlingsmetod som innebär att man använder olika ljud, såsom vitt brus eller lugnande musik, för att minska uppmärksamheten på tinnitusljudet och hjälpa patienten att slappna av. Hyperakusning Hyperakusning är en ökad känslighet för ljud. Vissa personer med tinnitus kan också uppleva hyperakusning, vilket innebär att de är extra känsliga för ljud som andra människor inte skulle reagera på. Maskerande. Maskerande är en teknik där man använder ett annat ljud, såsom vitt brus eller naturens ljud, för att dölja eller skymma tinnitusljudet. Det kan hjälpa personer med tinnitus att fokusera på ett mer behagligt ljud istället. Ödiolog. En audiolog är en specialist inom hörselvård och kan hjälpa till med diagnos och behandling av tinnitus. De kan utföra hörseltester och rekommendera lämpliga behandlingsalternativ. Stress. Stress kan vara en bidragande faktor till tinnitus och kan förvärra symptomen. Att lära sig att hantera och minska stressnivåerna kan vara en viktig del av behandlingen för tinnitus. Tinnitusmaskerare. En tinnitusmaskerare är en liten enhet som genererar ett behagligt ljud för att dölja eller skymma tinnitusljudet. Det kan bäras som en hörapparat och kan hjälpa personen att fokusera på ett annat ljud istället för tinnitus. Medicinering. Vissa läkemedel kan användas för att minska symptomen på tinnitus. Det kan vara smärtstillande medel, lugnande medel eller läkemedel som förbättrar blodcirkulationen i öronen. Tinnitus terapi. TRT är en form av behandling för tinnitus som innefattar kognitiv beteendeterapi och ljudterapi. Syftet är att omprogrammera hjärnan för att ignorera tinnitusljudet och minska dess inverkan på personens liv. Ni kan gärna skriva namnet på sjukdomen eller ämnet ni är intresserade av i kommentarerna och jag kommer att göra mitt bästa för att presentera några viktiga ord och deras betydelser som kan vara relevanta om det så snart som möjligt. Jag kan också prata om ämnet i detalj i min YouTube-kanal Livskunskap-videos med möjligt att ändra undertext till vilket språk som helst.